marken vi står på i KTHs. De här fantastiska inramningarna, fantastiska byggnaderna. Men det är väl antagligen kunskapen som är det viktigaste. Ja, tack. Det här projektet Spårbilar är intressant ur många synvinklar för KTH. Framförallt naturligtvis som ett transportmedel då, inom KTH som är ganska vidsträckt. Här i campus så har vi en yta som ungefär som Gamla stan. Men sen sträcker det sig upp mot Stockholms universitet och via Alban och vi har ju allt mer samarbete med Karolinska institutet också. Så framförallt som ett väldigt smidigt transportmedel emellan de här enheterna. Men det finns ju också en annan poäng, och det är ju att vi har bedrivit forskning och utveckling inom transportområdet. Och transportområdet är faktiskt en av våra styrkeområden på KTH, och det syntes inte minst förra året när regeringen satsade på 20 strategiska forskningsområden inom forskningspropositionen, där transportforskning var ett område och där KTH var då framgångsrikt och fick en stor satsning på det området. Och vi har en bred kompetens inom transportforskning. Det är inte bara så att säga rena tekniken, hur man bygger bilar, tåg, spårvagnar, utan vi har också en väldigt stark forskning inom trafikplanering, hur man planerar trafiksystem, trängselskatter och sådana frågor har vi behandlat här på KTH. Så den här styrkan inom transportområdet syns dels inom den där satsningen, men vi har även tidigare fått satsningar från Vinnova via sådana här kompetenscentra. Centrum för transportstudier är ett sådant stort centrum som ligger här. Eco 2 Vehicle Design är ett annat centrum som är mer inriktat mot själva tekniken. Och för att knyta ihop alla våra kompetenser har vi nyligen också bildat en plattform som vi kallar det, där vi knyter ihop hela KTHs alla kompetenser inom transportområdet så att vi får en samlad bild utåt. Så att en satsning på spårbilar här på KTH är inte bara en transportteknisk lösning utan också ett så det passar väldigt bra i den här miljön där vi har aktiv forskning och utbildning inom området. Och som jag sa tidigare så växer vi mer och mer tillsammans, Stockholms universitet, KTH och Karolinska institutet. Vi har gemensamma satsningar på några stationer nu som ser väldigt spännande ut. Och med Stockholms universitet har vi Albanova som ligger mitt emellan här, KTH och Stockholms universitet. Om det nu skulle bli verklighet med spårbilar här så skulle det vara väldigt trevligt också att i samband med det bygga upp någon form av forskning kring den här typen av transportslag och vi är då förberedda på KTH att ta en sån stafettpinne. Så att jag håller tummarna att det här går i lås. Tack ska ni ha.